du har ett program som nu håller på att spelas in, Tack för dansen. Mm. Hur kommer det sig? Det är en idé som jag och en kamrat har haft som har utgått från en tes, nämligen att så fort dansband intervjuas i framförallt TV så ställer programledarna ganska korkade frågor. De pratar antingen om dansbandet ur ett slags enkelt dansperspektiv, eller också ställer man frågor, det här att vara med i dansband är väl som i filmen Black Jack, eller också frågar man om typ hur många korvar, varmkorvar äter ni på en turné? Du skulle aldrig ställa den frågan till Jill Johnson, hur många varmkorvar äter du på en turné? Nej. Det är klart att man pratar med Jill Johnson om hennes musik, hennes låtar, hennes texter. Och i det här programmet Tack för dansen så ska vi prata med dansbanden om just det. Musiken, låtarna, texterna, deras karriär, där vi utgår från att de är artister. De är också dansband, men vi pratar inte så mycket om dansen, utan vi låter dem för en gång skulle vara artister. Vi har publik i studion som sitter nära, ingen dansar, för det ska inte dansas. Folk ska lyssna på musiken som de framför, låtarna, texterna. Vi ska sen ha ett intimt samtal i soffan där vi pratar om deras liv. Några av deras största hits får en ny kostym, kan man säga, där vi arrar om låtarna med flygel, med stråksektion. Vi spelade in det första programmet häromdagen. Hur gick det? Ja, det gick fantastiskt bra. Arvingarna gjorde sin största hit med stråkar. Det blir en helt annan låt, en helt annan text. Vi har lite överraskningsgäster och gör ett underhållande program där dansbanden får prata om sitt liv. Och detta har då TV4 nappat på till 1000, kan jag säga. Och de kommer att sända programmet på en väldigt bra sändningstid i början av nästa år. Nu är det 3 program först, och man kan ju tycka att det är lite, samtidigt tycker jag det är skönt. Bra, nu är det ju upp till oss att bevisa att det här drar tittare. I bästa fall gör det. Jag tror det, men man får ju vara lite ödmjuk och säga att man får vänta och se. Men jag tror att det blir väldigt uppskattat. Det är ingenting som går ungefär som dansbanan Täfte som gick för ett bra år sedan. Det temat var ju lite grann mystiskt på sitt vis. Ja, nej, alltså det här kommer att uppfattas som ett väldigt lyxigt, påkostat, glittrigt program. Där dansbanden får vara stjärnor och artister. Blir fler program? Ja, det var precis det jag skulle säga. Att jag är helt övertygad om att om det bara blir en tittarsuccé, och det är inte så bara, men blir det, så vill absolut TV4 göra fler program och ytterligare säsonger. För det finns ju många dansband att ta av som har en lång och stor karriär. För det handlar ju ändå, får man säga, om de största dansbanden som har spelat i 40-50 år. För motsvarigheten är nästan alla stora svenska artister får ju någon gång i livet en dokumentär om sig när man har spelat eller varit i rampljuset i så många år. Jerry Williams, Thomas Ledin, Björn Schiffs och så vidare. Men dansbanden har ingen någonsin tänkt på. Och nu är jag, därför är jag så glad att den här idén har blivit verklighet. Jag som kom igång nu. Ja, men alltså det man får, om inte jag gör det, vem gör det då? Så då fick det bli jag. Och jag tycker det är roligt faktiskt. Det är roligt att på bra sändningstid få visa upp de här banden. Vad är det egentligen du vill med det programmet? Konkret sett? Ja, jag vill ju, det är väl för att fördröja min arbetslöshet en stund. Och förutom det så vill jag att människor uppskatta dans på ett annat vis. Jag tror så här, jag tror att de som älskar dansband kommer att titta. Men de har vi redan. Och de är väldigt många. Men jag skulle vilja att man som tittare kanske i storstan, i Stockholms mediekvarter, som ibland kan ha en föraktfull syn på dansbandsbranschen, skulle titta på programmet och säga, åh fan, det här var intressant. Och hjälp, vilken karriär de har haft. Mm. Och vad många skivor de har sålt. Alltså, alla de här banden har ju sålt gigantiskt många fler skivor än de allra största svenska andra artisterna vi har. Mm. Som ju det skrivs spaltmil om. Och det skulle jag vilja komma fram. Att dansbanden på något vis fick upprättelse. Du är tänd på det, säger jag. Ja, jag håller väl. Det är väl, jag vet inte varför. Men det är ju roligt att man kan få vara det. Ja, men jag tycker det är viktigt. Jag tycker det är viktigt att dansbandsbranschen får lite upprättelse.
att det är inte bara texterna, det är inte bara hjärta och smärta. I alla fall är texterna inte värre, bättre eller sämre än banala poptexter. Sen rår ju dansbandsbranschen generellt sett under åren bakåt sett, 70-80-talet, lite själva för att man har hånat dem. För det är klart att om du har en massa gubbar som ler och sjunger om brusten kärlek i buggtakt och en kanske töntig text, en 70-talstext, tjocka feta Margareta, det är klart att då förtjänar man att hånas. En annan, är du ofta ute och dansar själv socialdans? Aldrig. Varför? Nej, det har tyvärr blivit så att jag jobbar ju med dans väldigt mycket och gör P4 Dans och är ute och gör mycket reportage, jobbar som här ikväll. Och så känner jag verkligen att jag får nog, men jag kan verkligen sakna att åka iväg med mina kompisar. Jag kan sakna de här åren jag var på Ölandsveckan varje år med mina kompisar. Packade bilen, åkte ner, bodde där en vecka och dansade. Jag kan verkligen sakna det. Och P4 Dans, det kommer att fortsätta? Ja. Jag är ju då naturligtvis inte chef på Sveriges Radio, men jag har inte hört någonting annat än att de är väldigt, väldigt nöjda med P4 Dans, som ju har 500 000 lyssnare varje söndag. Det är faktiskt mer än de allra flesta program i P3.